Här inne luktar det öl. Det gick typ 2 minuter innan Krille spillde en öl i bilen. Nu luktar det miljöstation. Miljöl. Luktar det? Ja. Miljöl. Ja, men då drar vi väl då. Åh, kolla, vi är värda tunneln nu, Bente! Shit. Alltså, så han har suttit här och söpig medan jag har kört bil. Jag är inte full, jag är lite lullig. Jag är salongsberusad, älskling. Jag sluddrar ju inte ens, hör ni det? Jag... Det gör du aldrig. Alltså, du har varit... Alltså, kalas och du sluddrar ju inte. Den enda gången du sluddrar var då när det var riktigt så. Enda gången jag har sluddrat är när jag inte kommer ihåg. Alltså, det tjuter fortfarande i mitt öra. Orunge. Jag ska bara sätta på mig strumpor och skor. Nu kan vi gå utan strumpor och skor. Var det någon som sa? Ida, fuck you. Nej, Ida kan ju suga min röv. Det är ju väldigt vackert här, men det är ju väldigt vindigt, ja. Så här. Kolla vilken utsikt vi kommer ha! Vilken utsikt vi kommer ha! Alltså, vi hann ju inte så långt än när det började ösa ner. Jag såg ju verkligen över havet, bara det är typ dimmigt för att jag ser regnet falla ner. Jag bara, det kommer hit vilken sekund som helst. Sen bara... Men det är... Jag är så kissnödig, jag håller på att pissa ner mig. Alltså, släpp ut mig! Jag kan inte öppna inifrån. Oj, tjena. Jävlar. Nu är vi tillbaka i bilen då, som ni ser. Och vi... Han har precis gått och betalat parkeringen. Och det blåser som fittan. Ja, det är lite mysigt i alla fall. Det är liksom inte bedrövligt. Vad fan tog han vägen nu då? Jaha. Okej. Jag förstår. Han skulle ställa sig där och filma lite. Vi är tillbaka nu då, som ni ser. Vi var nere på skäret, hette det så? Alltså, ja, fy fan. Alltså. Nu sitter jag som ett jävla mongo här också. Nu får man inte säga, Bente. Har han trillat ner eller? Nej, han är där. Fan, alltså grejen är att, vad är min telefon nu då? Kuk, röv, smörsböld. Var är min telefon nu då? Men hallå, på riktigt då, var tog min sabla telefon vägen? Men ärligt. Där. Det finns ju de som bor så här. Inte ens så här lyxigt, utan de har typ en Ford Fiat och bor så här i. Vad fan gör du? Säg på mamma, det är noll skön. Jag hör bara att du går runt bilen och sjunger någonting, men jag hör inte på. Säg på min mamma, det är noll skönt. Det är jättefint där ute. Ja, du menar. Morin luktar på min tånagel. Morin luktar på min tånagel. Morin har en surin bror. Men alltså, är det pärleporten här eller? Men låt den vara, jag behöver komma till. Förlåt. Ja, just det, det var det. Jag har försökt att... Åh, jävlar, jag filmade 5 minuter bara. Jag trodde typ det var gått en kvart. What? Har det bara gått 5 minuter? Vad helvete, det känns som att... Okej, skitsamma. Men det är 2:50 bara, jag ljög. Jag tänkte 45 och det är inte halv på något. Nej, det är kvart. Jo, det är halv på 90 är det. Fan, han utsatte mig för värsta situationen där nere på skäret, heter det så? Vi fick bord och vi fick menyer och allting, så satt vi där. Jag vill bara tillägga en grej. Alltså. Nej, jag har inte berättat färdigt. Du får tillägga snart. Men det har inte med det att göra. Man kan inte tillägga någonting utan att historien blir berättad. Alltså, jo, nej. Jag vill bara säga att vi... Jag sa ju det till Bente att det finns mycket turistfällor typ här nere. Och vi gick ju rakt in i den första turistfällan. Men det finns bättre ställen runt omkring här i alla fall. Det spelar ingen roll vart vi hade gått, så hade vi hamnat i den här jävla fällan. Det finns bättre ställen runt omkring här i alla fall som inte är så... Där det inte kostar 60 spänn för en bearnaisesås. Jävlar vad det... Älskling, öppna. Det luktar ju... Nej, vi gör så här. Det luktar mök här inne. Bormar. Det luktar så mycket mök här inne när jag får panik. Men älskling... Ah!
Bilen blåser bort ifrån mig. Herregud. Jag har ju aldrig varit med om att dina mökar har liksom luktat sådär. Ja, berätta om när jag visade mina kurvor förut. Va? Nej, du kanske fortsätter berätta vad som hände där nere på Smögen. Ja, vi fick menyer och allting. Och sen så ville Krille titta på en restaurang som var typ bredvid. Vad de hade för utbud. Och så sprang han iväg. Han bara, sitt här, vänta här ett tag. Vänta här, så jag kommer snart. Precis när han gick så kom servitrisen. Och jag bara, jaha, vad gör jag nu då? Och hon trodde typ att jag hade blivit stood up eller någonting. Alltså typ att du hade bara... För hon skojade om bara. Han tar... var på tjejkalas, kolla! Ljuva uppen! Så sa han, det är inte så att ni funderar på att gå härifrån. Eller funderar på att ni är ett annat ställe. Och jag bara, ja, jo, jag tror att det är så. Och hon bara, åh fan, jag var så glad över att Bente var på våran restaurang. Jag bara, kuk. Jag kunde ju inte gå efter det. Inte för att jag ville gå, för jag ville faktiskt inte gå från början. Det var ju du som ville det. Jag ville inte gå. Det jag ville se var om det fanns något bättre alternativ. Jag blev så jävla sögen på den där räkpizzan. Den såg så jävla äcklig. Förlåt, jag tycker verkligen inte den såg så god ut som du tyckte. Är det talat älskling? Jag har inte fel. Så. Nej, men den är kvar. Jag reste, vad gjorde jag? Den är kvar, älskling. Alltså, berätta om kurven. Vadå kurven? Vad är det för kurv du snackar om? Jag visade henne mina rekord förut och hon blev arg. Va? Mina kurvor. Dina bajskorvar? Ja. Jaha, ja. De var... När gjorde du det? Kränkande. När gjorde du det? Förut. Hemma? Mm. Ja, just det. Han visade mig bilder på hans stora bajkurvor som alla har... Och så sa jag, vad är det med män? De var liksom stolta över sina bajskorvar. Jag fattar inte det här. Men det var inte, det är inte så, jag är inte stolt över alla mina kurvor. Nej, men det här var rekord. Ja, men det är det jag menar, när de lägger sig som att det ens finns i, ett rekord, älskling. När de lägger sig som en kringla eller en krans i skålen obruten som en obrutet mjölkpaket. Han verkligen bara, titta då, titta. Jag bara, men alltså jag ser. Och han bara, men titta då, men jag såg. Men ändå ville du trycka upp det i ansiktet på mig 7 gånger till. Alltså för du fick det att se ut som att du inte brydde dig. Nej, för att jag gör inte det. För det är bajs och det är äckligt. Då får inte du bli arg. Nej. Då får du inte bli arg när det handlar om saker du bryr dig om. Som jag inte bryr mig skit om. Men älskling, bro, det är bajs. Alltså. Ja, jag vet. Det är jättelöjligt. Jag vet, det är jättelöjligt om jag visar dig de två största kurvorna jag har lagt. Okej, okay, då ska inte jag bry mig om någonting som du bryr dig om, för du bryr dig inte om bajs. Men om jag visar dig de två största kurvorna jag har lagt i mitt liv, som seriöst, de var så här då. Så, men minst. Men alltså, älskling, det är inte normalt. Det är inte normalt. Är du så weird, eller? Det är jag som är weird, ja. Det är jag som fotar mina... bajkurvor. Jag fotar, och som jag insisterar att en flickvän ska titta och vara stolt. Jag fotar inte alla mina kurvor. Jag fotar bara de som är liksom... Men det sa jag inte en heller. En fot lång. Ja, men... Om du inte behöver bry dig om saker och ting som gör mig glad... Förlåt. Då ska inte jag behöva bry mig heller. Okej, så om jag pratar om Ian då så bara... Okay. Fast Ian gör ju mig glad. Men så du menar på allvar, du får inte prata om något som betyder mycket för dig för att jag inte får prata om mitt bajs. Alltså, hör du rad? Jag kan inte ens visa dem för dig. Jävlar vad besviken. Men vad vill du att jag ska säga då? Jag förstår inte riktigt, vad är responsen man ska ge på det där förutom o? Du ska säga, jävlar, ja, men... bra jobbat. Vet du hur lång tid det tog att trycka ut dem där? En gång är ingen gång, två är lika med... Korv. Det är ganska vanligt fenomen tydligen. Det är ju, det verkar ju vara en grej. Men vad spelar det för roll för mig? Vad du... Nej, det här är män. Men det och, är det. Och det är jag. Ja, okej, okay, men det, ja, men jag frågar... Jag är väl inte alla män? Nej, jag vet det, men jag ställer bara en öppen fråga nu. Om det är fler som har pojkvänner eller män som känner män där ute som gör så här, fotar sitt bajs och bara... Ska man vara stolt då? Alltså, jag är inte ensam, jag vet att det inte är det. Herregud, vad länge vi diskuterade det. Oh, titta. Det håll ut till rummet. Mm. Vad är det där? Men jag tror man hänger typ galgar där. Jaha. Nej, du hänger för fan det här skyddet som du kan ha här. Va? Vad är det för skydd du snackar om? Myggnät. Vadå myggnät? Det är inte så att det ingår myggnät i leasingen. Ja, men det är inte så att du har fått en special leasing. Du känner allting som finns i bilen är en leasingfunktion.
Nej. Men vadå myggnät? Ja, men jag har suttit i bilar där man kan dra upp en sån här grej och sätta. Eller tänker jag på den som man kan dra så kanske? Ja, det gör du nog, ja. Nej, men man hänger ju galgar här tror jag. Nej, jag har ingen jävla aning. Skitsamma. Är det lufthål? Ja, ja, eller det kanske är det. Det kanske är det ventil. Nej. I en bil med AC. I en modern bil. Från typ, vilket år, vilken årsmodell? 2021. Det är ventiler. Åh, oh, nej. Har jag haft den här bilen så länge och inte vetat att man måste öppna ventilen? Oj. Varför? Det vet inte jag. Ah, ja, god natt då. Jag säger till dem att jag identifierar mig som en 11-åring. Så kanske jag kan ta en barnens räkmacka. Det är ju diskriminerande om de säger att jag inte är en 11-åring. Jag har ingen dålig räkmacka då. Vi gled in på den här räkmackan. Så här skulle det smaka med färska räkor. Inga bismaker. Smaka bara inte. Det värsta jag vet är ju de här räkorna som man får i burk. Usch, det smakar bara salt. De här smakar bara. Färskt. Mm. De är handskalade. Då har vi gjort lite eating och lite shopping. Köpte mig en liten man purse, eller vad säger jag. Och lite böcker har vi köpt. Ian. Till Ian, för att när jag läser bok hemma så har jag alltid tänkt på, fan, vi läser alltid samma jävla bok för de andra suger. Det här läsebild ska man sätta in en bild på Ian där. Och en Greta Gris-bok. Och en... Det var en gång en kanin som bara kunde säga en sak. Bajskorv! Det är jag det. Vi får sätta typ två prickar på varje bajskorv varje gång. Och varje... Va? Nej! Kom en grön varg! Bajskorv. Inte en grön varg. Och så åt vargen upp den lilla kaninen. När vargen kom hem så hans fru hälsade och vargen svarade. Bajskorv. Bajskorv. Nu så ska vi iväg då. Då ska vi åka till först systemet. Nej. Nej. Först outletten, sen systemet, sen, sen upp mot Grebbestad. Men oj då, hoppsan sa. Vi filmade inte ett skit, som ni kanske förstår nu när jag sitter här i studion igen. Vi filmade ett skit efter att vi var, sov i smögen. Vi bara. Så här, jag hade semester den här veckan, där vi filmade detta. Varför ser jag ut som en tunnhårig hockeyfarsa? Kom igen nu då, Pontus! Va? Jag orkade liksom inte ta med mig kameran överallt där jag var, fattar ni vad jag menar? Glöm inte att följa mig på mina andra sociala medier. Glöm heller inte att bli medlem på min kanal. Jag glömmer alltid säga det här. Ni får se mina videos helt utan annonser och ni får även se mina videos tidigare än när de kommer ut offentligt för alla. Så det är några av förmånerna som ni har hur som helst. Och ja, men until next time så ses vi och hörs snart igen, mina kära små grottgroder. Idag vi ses, adjö, farväl, godnatt.